sista fisken här idag. Vilken är klockan 8 något. Största tror jag vi kommer, jag tror inte vi kommer få något större. Så upp den lite så man får se. Minigäda. Ja. Kan du kroka den? Ja, sätt bort den. Så. Nu släpper jag. Ja. Större. Nej, kan vi inte. Jävlar. Det är bra. Två fyra kanske. Eller tre. Såg du den? Ja. Vad kan den vägt? Jag vet inte, jag såg bara huvudet. Men den var ganska fin. Han lyckas dra iväg från hålet. Det är helt sjukt. Står det ut för mycket bara? Kom du precis upp när du kom hit eller? Jag tror, jag är inte säker. Alltså, det är ska jag testa? Nej. Vänta någon sekund. Vänta, håll lite längre upp. Håll längre upp. Ja, längre. Ja. Jag tycker skön att hålla. Ja, okej. Okay. Håll så som du tycker skönast då. Fisk! Nej, jag tror inte. Ja, jo. Den är så här liten igen, tror jag. Ja. Härligt, då. Här är fisk. Eller? Hur stor är den? Nej. Jo, inte. Ja. Oh, du, den där var ju fan, har du sett någon mindre? Va? Jag hade sett någon mindre gädda, tror jag inte. Vad skämt, den skojar bara. Okej, den var faktiskt stor. Ja, jag tror att den var stor, men den var ju större än jag trodde. Ja, inte så där. Ja. Någonting. Ja, jävligt bra. Vänd ner med den. Så går jag och hämtar tångar då. Nu fick jag en sån här stor jävla. Har ni inte med fars? Nej, men... Så. Det är vatten här. Skitsamma. Är du med? Titta där. Ja, det är fingret. Det är ju bara gott det. Ja. Skiter, jag måste snabbt. Och sen håller den schatten tills den blir pigg. Ja, den var pigg. Härligt. Den var fint.